Hej och välkomna till Sundhult. Idag så står jag här vid den här Raspberry Pi med Home Assistant på. För nu har jag skaffat en ny sensor som jag tänkte jag skulle koppla in och visa er hur jag gör det. Jag har skaffat en ny sensor till hemautomationssystemet, Raspberry Pi med Home Assistant, som jag har gjort en annan video till. Jag länkar den i slutet på den här videon så kan ni titta på den, ni som vill. Jag har skaffat en EOTech-sensor som heter Multisensor 6, som har 6 olika sensorer inbyggd i en. Se, den har dels har den en rörelsedetektor. Ser man nästan här. Den kan känna av ljus, UV-ljus, den känner av vibration och så då rörelse. Och dessutom så har du temperatur och luftfuktighet i den här. Så min plan är att kunna sätta en sån här i tunneln som mäter mer än den sensorn som jag visade förra gången. Den sensorn Clever Eye som jag visade förra gången, den har visat sig vara ganska ostabil och inte rapportera temperatur och luftfuktighet på det sättet som man skulle kunna önska. Den här sensorn drivs med batterier. Den här typen som heter CR123A. Det räcker att stoppa in ett batteri i, men man kan plocka i 2 batterier. De här är på 1500 mAh, så de räcker ett slag. Alternativt så finns det faktiskt så att man kan sätta USB. Så man kan spänningssätta den via en USB-kabel. Vilket betyder att då har du ju ständig spänningsmatning och behöver inte fundera. Men annars de här batterierna räcker ju ganska länge. När man stoppar i 2 sådana här batterier. Jag tänkte visa hur den här fungerar helt enkelt. Så får vi se om jag lyckas få in det i det här systemet. Vi får väl börja med att sätta i batterierna i här. Den här har också en monteringsplatta med en kulled. Men här är en liten kulled som man monterar på baksidan av den här plattan så man kan skruva upp på väggen eller i taket för att fästa den. Och det följer också med kardborr, sån här dubbelhäftande tejp med kardborr och så skruvar för att kunna montera upp den där. Här är USB-kabel med i den här också om man vill spänningssätta den med USB istället. Om det är så man önskar att köra den. Så, batterierna i. Stänger vi igen luckan här, fel håll. Det går mycket lättare om man sätter grejerna på rätt håll. Sådär. Och sen så är det en knapp här på baksidan som man använder för att kunna aktivera den och så. Jag använder iPaden. Det finns en speciell Home Assistant-app som man kan köra för att göra inställningar. Så då kan jag bara trycka här på konfiguration. Gå in under integrationer. Finns det alla möjliga saker som man kan lägga till i sin Home Assistant. Bland annat så har vi lagt till en Z-Wave som finns här. Jag trycker konfigurera. Scrollar ner lite och då kan jag lägga till en nod med säkerhet och bara lägga till en nod. Nod med säkerhet innebär att de kommunicerar i alla enheter, kommunicerar krypterat med varandra. Och det är det jag tänkte vi skulle göra nu. Jag lägger till den där och så trycker vi på den knappen. Och så börjar den att blinka grönt där. Och när den har parat ihop sig så ska det bli ett grönt fast sken där sedan. Nu är det ett grönt fast sken. Jag tryckte in knappen nästa gång. Nu när vi har lagt till den här i vårt nätverk så kan jag välja att klicka på noder här och gå in och titta på att den finns med. Och den finns med här längst upp. Eon Labs ZW100 Multisensor 6 trycker jag på den.
så kan jag välja att titta på vad det finns för delar i den här sensorn att läsa av. Nu står den tvåa sist på allting för att det redan finns en sån här sensor i nätverket. Och då har han lagt till att det här är den andra variablen, eller en sån här sensor, den andra sensorn av den här typen. Här finns larmnivåer, larmtyp, batterinivå, burglar, känner den av, luminans som är ljuset, luftfuktighet, relativa luftfuktigheten, och vi har temperatur och UV-ljus. Om vi trycker på temperatur och sen väljer enhetsinformation här, då kan vi se att den visar en temperatur på 7,4 grader här i den här delen av stallet just nu. Vi har, det har varit runt minus 6, minus 10 ute här nu ett tag. Men vi ser här att den mäter då temperaturen. Och sedan kan jag använda de här olika variablerna för att bygga någon styrning och automatisering av det hela. Vi kan se hur det är med batterinivån till exempel. 100%. Vi kan titta på hur mycket ljus vi har här. Då trycker vi där och så trycker vi på luminans och enhetsinformation. Och då ser vi att här inne så lyser det just nu med 127 lux. Ja, så gick det till när vi la till den här multisensorn i Home Assistant. Nu ska jag fundera på vad jag kan bygga för automatiseringar kring denna då. När vi har de olika sex sensorerna som vi har i den här med vibration, UV-ljus, ljus, temperatur, relativ luftfuktighet. Som vi kan göra någonting av och styra med. Jag tror jag vet var vi ska sätta den. Men till nästa video, och när jag har varit och satt den här någonstans, så säger jag hej från Sundhult.